Kollegorna är extremt viktiga för sin psykosociala arbetsmiljö. Personerna är sig, de som ställer upp när bilen har pajat och alltihopa, de gör det relativt enkelt för en. Och många av dem umgås även privat med för att vi lirar så pass bra. Tjena! Hur läger då? Skitfant. Kolla vad jag har, musten med mig då. Ja, det är fan bra. Då blir du mustad. Ibland när man kör själv så kan det vara ganska trevligt att träffas och bara ta de där få minuterna och sätta dig och snacka lite. Det är en pizzabulle. Traktbanan. Nej, det är en pizzabulle. Ja, men traktbanan är ännu bättre. Ja, men inga jävla bananjävlar nu.